Vi tager din første kamp for Lyngby og ovenikøbet fra start med et clean sheet også. Hvordan var det at debutere? Det var skönt att få spela träningsmatch igen och känna nerven som man inte har när man spelar träningsmatch. Och jag var nöjd med min prestation idag. Visst hade två stolpar, en ribba, men man måste ha lite flyt som målvakt. Nej, men jag tyckte att vi hade ganska bra koll på det. Tyckte att de spelade egentligen bara långa bollar hela tiden och försökte inte sätta någon press på oss. Jag tyckte att vi spelade mycket bättre då i första halvlek. Sen såklart, de är ett fysiskt lag och när de börjar pumpa in bollar mot straffområdet så är det ju tunga möta. Men jag tycker vi står upp bra och det kändes jäkligt stabilt. Så du var inte nervös på något tidspunkt där bak? Nej, jag är inte nervös när jag spelar. Då är man inne i matchen så det är lugnt. Tack. Ni är ängel i EU! Hurra! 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 Hurra!